Välkommen till den här presentationen som handlar om historiska förklaringar. Eller som jag brukar kalla det, varför hände en viss sak och inte något annat? När vi studerar historia så håller vi på mycket med det här med förändring och kontinuitet. Men det är inte tillräckligt att visa att någonting hände. Utan vi behöver också försöka förklara varför något hände. Och då kommer vi in på det här begreppet orsaker. En orsak, det är sånt som gör att någonting händer. Det här är någonting som vi människor håller på att fundera över nästan hela tiden. Det är som personen på bilden här som funderar över varför hen inte har kvar sitt välbefinnande. Och så kommer i tankebubblorna en massa tänkbara orsaker till varför det har blivit på det sättet. När vi funderar över orsaker i historia så kan det se lite olika ut. Och en sak som är bra att känna till är väl det här med att det sällan är en enda orsak. Ofta kan det lite förenklat framställas på det sättet att det anges en orsak till att någonting händer. Men det här är lite tveksamt om man börjar studera historia lite närmare. Oftast händer inte historia på det här sättet. Alltså att det är en enda orsak som leder till en viss händelse. Får en särskild verkan. Man kan naturligtvis då ta in att det kan, ofta finns flera orsaker till en händelse. Men även det kan bli lite väl förenklat. Vi får då den här bilden. Där vi har ett antal orsaker som leder fram till händelsen. Närmare ja, men fortfarande ganska förenklat. Snarare brukar historia gå till, det brukar hända mer på det här sättet. Att vi, först så har vi någonting lite mindre som inträffar. Och det har ju några orsaker till sig. Sen kommer ytterligare någonting. Och här kan vi se att den första mindre händelsen är delvis en orsak till den andra händelsen. Och så inträffar ytterligare någonting. Och de här tre tillsammans med ytterligare några faktorer är det som leder fram till det vi ska försöka förklara. Så här brukar det se ut i historien. Att, alltså det handlar inte om en enkel, en orsak leder till en verkan eller ett antal orsaker. Utan ofta är det ett nätverk av olika händelser och personer som man väljer att agera eller inte agera. Och det här hänger samman på olika sätt. Så det här kan bli ganska komplicerat när man försöker förklara historien. Men den komplexiteten är viktig att komma ihåg. Det är lite det som kännetecknar historia faktiskt. Jag ska förtydliga det här med ett klassiskt exempel. Vi tar andra världskriget. En vanlig historisk fråga. Varför utbröt andra världskriget? Ett första försök till svar på det skulle kunna vara det här att vi tar en enda orsak. Och då tar vi naturligtvis Hitler, Tysklands diktator. Det här är ganska vanligt. Jag skulle tro, frågar man människor lite, vilka som helst om andra världskriget, tror jag att de allra flesta nog skulle säga, ange det här. Att Hitler startade andra världskriget. Och då kan vi se det som en sån här enfaktorförklaring. En orsak som leder fram till händelsen andra världskriget. Frågan är om det här är en bra förklaring. Så gott som alla historiker skulle ju säga att nej. Alltså det där är ju väldigt överförenklat att säga att det bara var Hitler liksom som var orsak till andra världskriget. Oavsett hur viktiga vi tycker han var så levde han ju inte i ett vakuum utan han levde i ett sammanhang. Och då kan vi fundera på hur såg sammanhanget ut. Här kan vi ta in flera olika faktorer. Jag tar några populära här. Hade vi den här tiden en annan diktator, Stalin.
som faktiskt samarbetade med Hitler delvis och därmed möjliggjorde för Hitler att faktiskt kunna starta det andra världskriget. Här har vi en faktor. Hade Stalin inte varit beredd att samarbeta med Hitler hade det nog varit svårare för Hitler att starta ett världskrig. Vi har västmakterna, Storbritannien och Frankrike, som var väldigt, väldigt rädda för ett nytt världskrig och därför lät Hitler komma undan med en massa saker han kanske annars inte hade kunnat komma undan med. Vilket gjorde att Hitlers Tyskland blev starkare och starkare och till slut vågade starta ett krig. Och sen har vi naturligtvis det större sammanhanget om vi går bakåt. Det var ju så att det andra världskriget, ja vi anar att det fanns ett krig innan då, det första världskriget som Tyskland förlorade. Och i freden, den beryktade Versaillesfreden 1919, så blev Tyskland förödmjukat och fick ta på sig skulden för första världskriget. Vilket skapade en känsla hos många tyskar att de hade blivit orättvist behandlade och det var inte så få som var intresserade av att på något sätt ta revansch. Vad är poängen med att titta på det här? Jo, går vi in och kollar på sammanhanget som Hitler verkade i så kan vi se att det alltså finns flera olika faktorer som spelar in här. Det handlar inte bara om Hitler och hans politiska idéer och vad han ville uppnå och så. Sen är det fortfarande så att vi utifrån det här. Det här är första steget, liksom, att man försöker kartlägga vilka tänkbara orsaker kan finnas till en händelse som andra världskriget. Sen gäller det att börja fundera över men vilken eller vilka av de här är viktigare än de andra. Kanske är det så ändå att oavsett de andra faktorerna så är Hitler och hans politik det centrala för att förklara att andra världskriget utbröt. Men vi kan inte helt bortse från sammanhanget runt om och de andra personerna som var inblandade. Om man ska hålla på och analysera orsaker och deras betydelse, då kan det vara bra att ha några olika begrepp för att kategorisera orsaker och så. Ett klassiskt sätt att dela upp orsaker är att man skiljer på utlösande orsaker, eller direkta orsaker kallas det också. Det är sådana som beslut som leder till krig. Hitlers invasion av Polen 1939 skulle vara ett utmärkt exempel på en utlösande orsak till andra världskriget. Men sen har vi då den andra gruppen av orsaker, det som man kallar för underliggande orsaker, kallas också för indirekta orsaker eller förutsättningar. Sånt som kanske inte direkt utlöste händelsen men som liksom gav förutsättningarna och gjorde det sannolikt att någonting skulle hända. I det här fallet skulle till exempel just då första världskrigets slut med Versaillesfreden kunna vara ett utmärkt exempel på en underliggande orsak till att i Tyskland så finns en vilja att ta revansch. Ofta brukar det här med direkta och indirekta orsaker eller utlösande och underliggande orsaker illustreras med just ett sånt här isberg. Va? Att vi ser en liten del av isberget ovanför ytan och sen finns en väldig massa under ytan också som vi inte ser. Och det är just de här då, de underliggande orsakerna som också är bra att fundera över. En annan indelning av orsaker är indelningen i strukturer och aktörer. Jag pratade om strukturer tidigare men det är bra att upprepa det då. Med strukturer menar man just system, hur saker och ting är organiserade. Det kan handla om hur samhället är organiserat eller ekonomin. Det kan också vara så kallade mentala strukturer, då, tankesätt och kulturella sedvänjor och sånt. Och strukturer när de fungerar som orsaker, då är det ju sådana här som är
fungerar som förutsättningar. De är alltså sådana här indirekta orsaker oftast. Så man kan också säga att strukturerna sätter någon slags handlingsutrymme för den andra gruppen, nämligen aktörerna. Med aktörer menar man då i historiska sammanhang personer, enskilda personer eller grupper av personer som agerar kollektivt, gemensamt. Och de påverkar ju då genom att göra något eller inte göra något. Och de här är ju mycket oftare då, kan man koppla ihop dem med de direkta orsakerna. Oavsett hur många strukturer, hur många underliggande faktorer det finns, så behövs det ju att det är någon eller några som faktiskt fattar beslut om något. Till exempel att fatta beslut om att starta krig, som i andra världskriget. Så här är några uppsättningar av begrepp för att kunna jobba med orsak och verkan, analysera orsak och verkan, fundera över när du kartlägger orsaker. Är det här en direkt orsak eller en indirekt? Är det en struktur eller är det en aktör? Ytterligare ett sätt att avgöra om orsaker är viktiga eller inte, det är det kontrafaktiska resonemanget. Kontrafaktisk, det är ett lite knepigt ord, men det betyder, om man resonerar kontrafaktiskt, då ställer man frågan, det är alltså kontrafaktiskt, mot det faktiska, mot vad som faktiskt hände. Man ställer alltså frågan, vad hade hänt om någonting inte hade funnits med i orsakssammanhanget. Va? Vi tar bort någonting. I fallet andra världskriget till exempel. Säg att Hitler hade dött i första världskriget, så hade han aldrig blivit diktator i Tyskland. Vad hade hänt då? Hade vi fortfarande fått ett andra världskrig? På sådana här frågor finns naturligtvis inga rätta svar, utan det här är tankeexperiment som är till för att hjälpa oss att se vad som är viktigt när vi ska förklara någonting. Om vi tar bort Hitler, vi antar just det, men säg att han hade blivit dödad under första världskriget då. Hade det fortfarande blivit ett andra världskrig? Om vi funderar över det jag kom fram, då kan vi kanske komma fram till att ja, det hade nog blivit ett andra världskrig i alla fall, för ja, det var så himla mycket revanschlusta i Tyskland och så. Och då betonar vi de här strukturerna ganska mycket och säger då att de egentligen är viktigare än aktörerna. Men vi kan ju också tänka oss att vi kommer fram till att ja, hade Hitler dött, då hade det kanske inte blivit ett andra världskrig, i alla fall inte så som vi känner det. Och då blir ju Hitler faktiskt väldigt viktig i det sammanhanget. Ja, han var en väldigt, väldigt central faktor i så fall för andra världskriget. Poängen här är inte att bara säga någonting naturligtvis, utan att fundera varför tror man att det hade blivit på det ena eller andra sättet. Det kan då hjälpa oss att avgöra vad som är viktigt. En sista sak runt det här med förklaringar är att ägna lite tankeutrymme åt vad det egentligen är som ska förklaras. Det här är någonting som vi människor överlag är väldigt, väldigt dåliga på. Vi slarvar ofta med själva grundbegreppen, och det här gäller alla från elever till historieprofessorer. Det är viktigt att fundera över vad står egentligen de här begreppen för. Historia är ju fyllt av olika begrepp. Det är sådana här som franska revolutionen, imperialismen, andra världskriget. Och de här, varje sådana här begrepp står ju egentligen för en serie av händelser som kanske utspelas under ganska lång tid. Då. Franska revolutionen kan man säga varade kanske i 10 år. Andra världskriget är gärna åtminstone 6 år då, från 1939 till 1945. Imperialismen brukar man prata om i alla fall en 30-årsperiod från 1880 till 1914 någon gång. Och
naturligtvis så kan man avgränsa de här begreppen på lite andra sätt. Och beroende på vad man läser in i ett begrepp som franska revolutionen eller andra världskriget, så kommer man ju att få delvis olika svar på frågan varför hände det här. Om vi tar just andra världskriget, som för de flesta framstår som ganska genomskinligt, och vi funderar över varför det blev ett andra världskrig, då spelar det faktiskt en viss roll vad vi menar. Menar vi andra världskriget i Europa? Ja, då är Hitler och nazismen rätt centrala faktorer där. Vi kommer knappast ifrån att ta upp dem i sammanhanget. Sen kan vi betona dem mer eller mindre, men de finns helt klart med. Men vi kan ju faktiskt mena något annat med andra världskriget. Vi kan mena andra världskriget i Asien. Och i Asien hade Tyskland och Hitler inte rasande mycket inflytande, utan ska vi förstå det, då behöver vi snarare studera Japans historia och vad som ledde dem till att attackera USA i slutet av 1941. Så ja, poängen med det här är att det är viktigt att fundera över vad är det här egentligen som jag ska förklara. Beroende på vad, hur man avgränsar det, så kommer man att få lite olika förklaringar. Och det här kan ju göras kanske att läraren är noggrann med det och avgränsar för att det ska bli tydligt. Men om läraren inte gör det, då är det lite upp till dig också att fundera över hur avgränsar jag den här historiska händelsen så att jag vet vad sjutton det är jag ska analysera och resonera om.